Med bra coachning så kan väl vem som helst lyckas i det här. Nu kör vi. Be back full today. You had too few early igår, vet du. Det är gått från mitt. Du vet att back full är ett puckeltrick. Ja, exakt. Vilken linser som gäller idag? Ja, det får bara mörkt som fan så ingen ser in. Man får inte se de här rödsprängda ögonen här. Den mest värdelösa sporten som finns på jorden. Fy fan!